What? Ska vi köra storrumsplanering för 1000 pers? Det verkar som sagt helt galet. Kan det ens fungera? Och dessutom ska de göra det hemifrån. Från sina kök och vardagsrum. Med helt ny teknik. Jag har varit en del av ett team som lyckades sätta upp det här. Mitt namn är Mats Kempe och jag jobbar som wow-coach. Hur gick det här egentligen? Jo, det gick faktiskt bra. Det gick till och med skitbra. En del av utvärderingarna sa att det var till och med bättre än in real life. Så jag tänkte dela med mig av några tips och lite struktur för hur vi fick till det här. Så vi tittar på spelplanen. Steg 1 är att sätta upp någon form av ett core team som hjälper till att bygga en sån här struktur. Några viktiga egenskaper för ett sånt core team. Man måste vilja. Här måste det finnas engagemang i teamet. Det gäller väl i och för sig alla team, men i alla fall. Det är också bra om du har kunskap om vilken output och outcome vi vill få till av en big room planning. Så att vi faktiskt kan tweaka den här digitala miljön i den här skalan. Så att vi får till det vi faktiskt vill. Det är inte helt dumt att ha kunskap om verktyg generellt. Vad vi kan använda, vilka verktyg till och vad de är bra på. Det är också bra att ha ett starkt nätverk i organisationen för att få ta fram en hel del konstiga beslut som behöver fattas. Och inte dumt att ha det utanför organisationen heller i form av leverantörer och motsvarande. Så när vi har det här core-teamet, dags att välja verktyg. Det finns hur många verktyg som helst och diskussionen om vilka som är bäst är oändliga. Men försök att välja så få verktyg som möjligt. Och försök att använda så kända verktyg som möjligt. Som folk redan är vana vid att använda. Glöm inte heller bort att prata med SEK om ni har en sån avdelning så att ni inte väljer fel verktyg. Välj också verktyg som inte belastar VPN och Citrix-lösningar etc. Även om nu i coronatider så har vi nog rampat upp dem en hel del. I vårt fall med så här många värdeströmmar som vi jobbade i, ett 10-tal, då valde vi att använda Teams för att prata med varandra. Meetings, voice, video, chat, files etc. Och sen så valde vi Miro för en gemensam whiteboard. Eller gemensamma whiteboards. Det var det enda vi använde. Och i sanningens namn så kan vi säga att men efteråt så satte man in saker i Gira. Men det gjorde man faktiskt efteråt. Så det var inte riktigt en del av showen. Så, vi har valt verktyg. Dags att bygga någon form av en struktur. Hur tusan ska vi få till det här? Här kommer det viktigaste tipset kanske. Sätt bara de stora dragen. Bli inte för detaljrik. För det är helt omöjligt att sätta alla detaljer när du ska ha så här många människor inne samtidigt. Så att sätt de stora dragen så vi vet hur vi ska få till dem. Och släpp detaljerna. Lämna öppet för att teamen kommer anpassa de här detaljerna i alla fall. Om de behöver hitta ett sätt att ha möte så hittar de det. Och mitt andra tips när det gäller strukturen är att efterlikna verkligheten så mycket som möjligt. Vi fick påminna oss själva gång på gång när tekniken lockade med möjligheter. Så hur många rum ska vi ha i Teams? Ja, hur många rum hade vi haft i verkligheten? 8. Då provar vi med 8 rum i Teams. Så får vi se om det funkar. Och vi satte upp en Teams-struktur där vi hade ett team som ett hubb för allting som var gemensamt. Och sen hade vi egna teams för varje rum som vi hade haft i verkligheten. Så att sätta en struktur, det är bra. Men inte allt för hårt. Nu är det dags att se till att folk faktiskt kan hitta. I den fysiska världen så sätter vi upp skyltar och pilar etc. I den digitala världen så är det väldigt lätt att hamna vilse. Helt plötsligt är det tyst i headsetet och man vet inte vart alla andra är någonstans. Och sättet vi gjorde det på att bara trycka på en plats dit alla kan falla tillbaka och hitta rätt. Som en informationsdisk. Och trumma ut det budskapet hela tiden. Hamnar ni vilse, kom hit. Behöver ni hjälp, gå hit. Blir ni utslängda ur något system, gå hit. Och i vårt fall så gjorde vi det i Teams, i vårt hubbteam. Där hade vi samlat alla agendor, alla planer, alla guider. Men vi hade också en hjälpkanal som var bemannad och öppen dit man kunde vända sig. Det var också från det här hubbteamet som vi valde att skicka ut all business context, alltså en information från en till alla. Eftersom det är ganska få lösningar som klarar av mer än 1000 pers, så då fick vi streama det. Nåväl, så att när vi har byggt ett struktur för att det faktiskt ska gå att hitta,
Nu måste vi se till att alla sessions blir värdefulla. Det är inte helt lätt att vara mötesfacilitator. Det är en konstform. Och det blir basken inte lättare när vi gör det remote. Så se till att välja en vass facilitator för alla typer av samlingar och breakouts. Och vi tränar våra facilitatorer. Vi kan ha sessions med nyckelroller. Vi kan ha self-service-filmer baserat på vilken roll man vill ha. Sen finns det jättemycket bra guider där ute på hur man ska facilitera remote. Jag tror att jag har läst alla som kom ut under coronatider. Och jag kan varmt pitcha den som Jimmy Janlén och Anders Ivarsson satte upp, Remote Working in Meetings. Det är den mest kompletta jag har sett och den innehåller allt ni behöver. Ibland räcker inte facilitatorerna till, så då kan det vara bra att ha en supportpool med folk som är vana att facilitera, som kan hoppa in och hjälpa där det behövs. På så sätt får vi värdefulla sessions. Sen har vi då sjukt många deltagare. De måste också preppas. Och det här är inte så lätt för deltagare att vara en del av en remote-konferens eller en remote-möte i den här typen av storlek. Det är utmanande. Och vi kan inte i den här skalan träna folk rent personligt, utan här fick vi luta oss på self-service i form av filmer. Så vi spelade in ungefär sådana samtal som vi har nu och vi visade på skärmen, så här kommer det gå till. Och så styckade vi upp alla de här filmerna i: det här behöver du veta om verktyget Miro, det här behöver du veta om hur vi ska jobba med Teams, så här ser agenderna ut, så här läser du dem och så vidare. Och sen i vår hjälpkanal så upptäckte vi ganska snabbt vad vi hade missat att informera om, så det strömmade in frågor och då gjorde vi ganska snabbt nya filmer och distribuerade ut dem. Så 40 minuter senare kan vi distribuera ut den, så slipper vi få in 950 samtal till om det. Så, och hur mycket ni än förbereder er så kommer det fejla. Så jobba med hängsle och livrem och se till att det finns ett fångstnät för de som hamnar utanför. Och det kommer hända, som sagt. I vårt fall så jobbade vi med den här hubben vi hade i Teams dit alla kunde komma, med en öppen helpline. Vi hade den öppen i chattformat flera dagar innan såklart, men i live-formatet så hade vi en öppen chatt men också ett öppet videomöte som folk kunde droppa in i. Och det kommer alla möjliga typer av frågor. Det kommer så här: jag saknar licenser, jag har teknikstrul, jag vet inte vart jag ska vara någonstans, jag saknar behörigheter för att göra den här saken. Och då gäller det att ha bemanning där så vi kan snabbt hjälpa till. Några andra bra tips är att om man använder Miro, lås alla element som inte ska flyttas eller editeras. Och det kommer ändå hända. Folk kommer flytta helt plötsligt, flyttar man hela masterboarden. Och då, för att facilitera att tusentals personer faktiskt kan rätta till sina egna misstag, så satte jag upp stora skyltar överallt. Det stod Ctrl-Z is your best friend och en uppsing. Så, nu har vi haft vårt core team, vi har byggt valt våra verktyg, satt en struktur, gjort det lätt att hitta, sett till att vi har bra facilitering och förberett närvaron och gjort ett fångstnät för dem. It's showtime. Nu åker vi. Några tips på vägen också här. Öppna med storsamling live, så live som möjligt. Det kan vara inspelat, men streamar eller åtminstone live, inte on demand. Det blir inte lika bra. Och öppna alla breakouts med live-facilitering och gärna en digital team check-in så att man vet vilka som är med, så man slipper den här. Jag vet inte om Olle är med i mötet. Se också till att bemanna en helpline så att alla som är vilsna kan få hjälp. Det kan vara allt från teknikstrul till att man inte hittar rätt. Vi hade det i våran hubb, där vi fanns på både en chatt och ett öppet videomöte som folk bara kan trilla in i. En annan sak som vi också upptäckte är att just för big room planning och om man jobbar i någon slags safe-format så är det ganska bra att ha någon som bevakar risktavlorna. Så är också att det är bra att ha en helpline. Det är jättebra att ha en helpline. Det var det mest värdefulla, tror jag. Och det här gick till och med skitbra, som sagt. Så det här är mitt budskap. Så behöver ni göra ett möte för 1000 personer, var inte rädda för att göra det remote. Det går. Och de här tipsen, de gör faktiskt era IRL-samlingar bättre också. Och ni alla som tänker så här: fast jag vill ju veta alla tipsen. Hur skulle man göra med detaljerna? Exakt hur gör man kanalerna? Hur sätter man upp mötena? Jag finns här. Fråga mig senare. Och vill ni veta hur man gör heartbeats för att följa upp efter big room plannings, så är det en helt annan historia. Tar vi en annan gång. Tack för mig!